och välkomna till en ny video. Idag som ni ser så ska jag sminka mig som Linn Ahlborg. Jag har inte gjort det här tidigare, men det är då de här bilderna som jag ska försöka efterlikna. Så gott det går. Jag tror att det här var hennes, att hon blev sminkad i sin födelsedag. Så jag ska göra en födelsedagssminkning som Linn Ahlborg hade kunnat få. Eller som hon fick. Så jag sätter bara på lite hudvård. Dermalogica som vanligt. Och i slutet av den här videon så kommer jag berätta vem som vann sminket, eller necessären och mascaran från Kaja. Så det blir jätteroligt. Precis. Det jag tänker är att i och med att det är en makeupartist som har gjort den här sminkningen på Linn, så tänker jag att jag ska göra, alltså tänka lite som en makeupartist. Nu vet jag inte det i och med att jag inte är en makeupartist, men så jag tänker att de hade kunnat göra om de var, i och med att de är make-, alltså gud, för jag inte kan prata. Det är ändå ganska tidigt på morgonen, eller så här, klockan är 8:50, så det är inte jätte tidigt. Om vi tittar på hennes bryn så är de mörka och uppåt borstade. Så det ska jag försöka efterlikna. Jag har min ögonbrynstrio här från BH Cosmetics. Och så har jag en borste här från Flare. Fear. Så jag tar den här ljusa skuggan bara. Och hittar konturerna. Ni får säga om ni tycker om de här videorna. Och för nu var det ju ändå 1,5 år sedan jag gjorde de här. Så om det är några nya på marknaden som ni vill att jag ska sminka mig som. För det här var ju väldigt poppis för 1,5 år sedan. De är rätt mörka, så jag kan gå in lite med den här mörka skuggan i ytterkanten. Och sen så är ju de väldigt uppåtborstade, så då tar vi den här från Essence Lash Brow för att få de här inte att stå så mycket, men ändå att de står lite mer. Jag tycker att den här är väldigt bra. Den här billiga. Så, hennes hy ser ju liksom flawless ut. Jag vet ju inte hur mycket filter det är och sådär. Men ja, jag ska göra en liten variant. Jag har inte testat den någon gång. Så vi får se hur bra det går. Vi kör Fenty Beauty's Hydrating. För att den, ja, live återfuktan. Och så kör vi i hela ansiktet. Och sedan kommer jag använda mig av väldigt dyra produkter. Och det är från Kevin Aucoin. Det här är typ Skin Enhancer. Jag vet inte, nej. Essential Skin Enhancer, jo. Det har en ljus och en mörk. Så jag tänker att jag ska liksom applicera det på mitt ansikte. Och sen så, jag ska först lägga på det mörka. Där jag vill ha det. Och här är så himla dryga. Man behöver verkligen inte ta mycket. A little goes a long way, så att säga. Sen ska jag köra en annan borste. Och så tar vi av den ljusa. På de övriga ställena. Alltså det här ser så konstigt ut. Ja. Så tänker jag att vi sprider in någonting här så att det är lättare att blända ut. Jag tar Makeup Store Face Mist. Och så tar vi en snedskuren borste.
och blandar ut det här. Och sen tar jag bara en foundationborste här från... Varför vet jag inte vad det heter? Flair. Jag tror att jag gjorde ett misstag. Vad fasiken hände? Alltså jag blev helt svettig. Det som har hänt här tror jag är att det blev alldeles för mycket av den ljusa. Jag vet inte om det här går att lösa. Jag tror att jag måste hämta min svamp för det här. För det här går inte. Okej, jag ser helt galen ut. Något återfuktande. Vi tar Hydration och Kaja. Och sen så tar vi baksidan. För att få in det här liksom finare i huden. Ser ni, börjar redan ordna sig det här. Även så såg väldigt kritiskt ut där ett tag. Och ni ser att det blir liksom en naturlig linje här för att det har liksom legat under. Så att ni kommer lita på mig. Men ja. Ofta så löser de här svamparna saker väldigt effektivt. Nu ser det inte så pjåkigt ut va? Och vi såg livrädd, eller jag var livrädd. Ögonbrynen är ju förstörda. Så de lär vi få göra om lite grann. Men okej, jag är i alla fall nöjd med basen. Efter mycket om och men. Det var inte så här det skulle gå till. Alltså jag hade inte tänkt det, men det blev bra. Så, men vi behöver ändå lite concealer. Och min favorit just nu är från Born This Way Too Faced. Jag har färgen Natural Beige. Känns som att Lynn är en som har ganska lite concealer. Och främst liksom här inne. Nu bara, behöver hon ens beteckning? Nej, det behöver jag nog absolut inte. Så, och jag tänkte sätta mitt ansikte med Laura Mercier. Så gud, det kliar i här. Oh my god, det kliar. Känns som att, Laura Mercier är verkligen puder som... Åh, det kliar. Som makeup artist använder. Är hon dewy? Ja. En highlightad, eller man ser inte riktigt om hon är dewy för att hon har så slät hy. Och hon känns väldigt bronzy, men liksom inte alls liksom för bronzy. Så jag tycker att jag går in lite med den här färgen av Fenty Beauty. Det är Private Island. Och så har vi min flärborste. Så fin färg. Jag börjar verkligen gilla den här borsten. Nu ser det liksom ganska naturligt ut. Precis som det gör på Lin. Man ser inte så mycket liksom highlighter. Men jag antar att hon har. Jag vill spraya på någonting så jag tar lite av The Dewy Look från Kaja. Som blir väldigt såhär zero. Det kommer typ inte så mycket när man sprayar på den här. En rouge som känns liksom helt rätt är den här från MAC. I färgen Cheeky Devil. Så jag kommer ta min Kaja borste F06.
Och liksom, ja. Försöker hitta samma ton som henne. Den här är ju kräm. Och det gör att den läggs på och blir lite, ser ni att det blir ett litet glow. Och det är tack vare. Den här är väldigt rosa i tonen. Men wow, vad fin den är. Märkte ni att jag skippade highlighter? Det var inte meningen. Men det här liksom känns som verkligen linn. Att det är väldigt zero. Så, men vi måste ha highlighter. Och jag tänkte använda mig utav Kajas Portofino. Så tar vi favoritfärgbrushen också på Kaja. Och lägger lite svagt här precis ovanpå. Det här känns verkligen som en highlighter som man bygger upp. Och ni ser, det här passar ju verkligen det vardagliga. Men att det går till fest också. Om man har en mer specifik borste. Nu är det dags för ögonen. Så, och ögonskuggspaletten jag tänkte använda är den här från Juvia's Place. Det som Lin har här är ganska tydligt markerad, alltså fransrad här uppe och nere. Och sen att det går ut lite. Så jag tycker att vi börjar med det. Vi tar den här mörka skuggan. Markerar den övre fransraden. Och att vi sedan markerar den nedre. Och sen är vi klara. Nu vill jag gå in med den här skuggan. Och lägga här ute i kanten. Skuggan på övre fransrad, nej på övre lock. Och sen ska vi göra samma sak på nedre fransraden. Och ska lägga på en skimrig skugga. Man ser inte så mycket av denna. Jag tror nästan att vi lägger på lite mer. Precis där ute i kanten. Och sen lägger vi på denna skugga. Det här känns ju som något som Lin hade kunnat haft. För annars är den här sminkningen helt misslyckad. Till mascara kommer jag att använda den här från Anastasia. För att få verkligen så här volume. Så, och sen så tar jag bara den här skuggan och sätter här. Så, och läpparna, eller läpparna i sig ser inte ut att vara så målade. Det ser mer ut att bara ha liksom ett gloss. Men det är för tråkigt. Så jag tar... Jag tar min favorit från Urban Decay, färgen 1993.
Annars ser det bara ut som att hon typ har typ ett sånt här gloss från Fenty Beauty. Nu ska vi se om jag är lik Lynn Ahlborg. Förmodligen inte, men okej, nu tittar vi. Hon har typ mer rosa läppar än vad jag har. Hon ser också brunare ut. Men det går att lösa, liksom. Hon har förmodligen bus här. Så det hade jag ju kunnat haft. Eller kunnat ha. Men jag tycker att det är ganska likt i alla fall. Hon har hår lite så här. Okej, så vi lägger in. Är det likt? Jag vet inte. Men ja, det här är då min tolkning av bilden då som Lynn Ahlborg la upp. Så ja, ni får jättegärna trycka på like om ni tycker om sådana här videor. Men nu är det dags att kora vinnaren. Så jag går som vanligt in på min random comment picker YouTube. 707 är med. Start raffle and pick a random winner. Oh! Stall Royal! Din video om högskolan fick mig att söka till högskolan också. Det är sjukt. Så ja. Det här är då vinnaren av den här necessären och mascara som ligger här i. Så i Ridderholt, skriv till mig på Instagram så får den här hemskickad till dig. Sådär! Jag hoppas i alla fall att du tyckte om den här videon, så ses vi i nästa. Hejdå!